här nu då, så ska testa lite pipeorgan här för att se hur det låter nu då. Så kör vi så här nu då. Nu ska vi se, jag sticker bort den där. Vi kör med rymdklangen här nu då, så testar vi så här hur det låter när man kör pico på detta nu då. Jag sitter vad jag gör, ursäkta mig. Förlåt. Alltså, vi stänger den där. Start och stopp. Vad fasen kunde starta på många, jag vill inte ha trummor nu. Alltså, vad fasen startar igång den här transpose? Stopp där då. Nu, jag förstår. Det är mycket med det tekniska. Nu ska vi se om jag kan få lite pik och gillen då. Okej då. Sen finns det också då andra ljud som det närmaste strings då, som det heter då. Det här är det bästa stringsljudet som man kunde komma fram till just då, det som gick att göra på den här tiden då, och de här keyboarden. Så att så här låter det stå. Det är faktiskt väldigt, väldigt speciellt ljud det här. Så vi ska se då, det blir så här då. Sen det ska finnas pianoljud har vi där. Jag tycker så där ska vi se så. Det där har vi pianoljud. Det är väldigt intressant att höra liksom, hur det var på den här tiden då liksom. Väldigt härligt, jag ska göra så istället. Det blir lättare så här så. Sen har vi då, ska vi se, bassljud, bass 2, bass 1, bass 2. Det är sådana här chamber bassljud, ska vi se. Blåsorkesterljud och olika sådana där.
Jag gillar den här väldigt skarpt. Och så, den har till exempel då chime, brassen chimes, alltså ett speciellt ljud där då blir lite klockeffekter då. Här kan man lägga på lite sustain tycker jag på det här då. Jag ska se om det funkar på här och sen. Där, då blir det väldigt vackert. Alltså, det är jättekul och den har vibration här till exempel då på den där då. Nu är det lite suget till lite swingkompa då. Nu kör vi disco här i början då. Ska se, där har vi swing där då. Ska se. Så där får vi få lite symbolen med här kanske då. Oj, det där kör vi finger och shoulder memories här då. Ska se. Och stopp, start här, ska vi se där. Det är precis samma ljus som är för som jag. Alltså symbolen där då. Vi kan ta där ser vi då också. Vi tar ett annat ljud. Vi kan ta den där Hawaiian. Vi tar där. Ska vi köra så här då. Hitta på lite egna grejer då för att om jag kör liksom andras musik så får sen upphovsrättsanspråk på min YouTube. Jag vet inte hur de andra betett sig som har kört med till exempel den här film på Flashdance och Oxografera med Jean-Michel Jarre då på 2 andra videos som jag hört som kör exakta kopior på kompen de betalar in och textar för att få köra dem då. Jag vet faktiskt inte, jag ska ta reda på det då, men därför så hittar jag och fantiserar på ganska mycket nu då för att det ska bli någonting då så att det... Jag vet inte om att det här keyboardet fanns 1986 då. Nu vet jag inte vad det kan ha kostat just då. För det var ju några år början, kanske då, något år kanske var ett år eller 2 år. Jag vet inte exakt. Det var då jag köpte Yamaha PS610 då. För vad var det? 570 spänn då på Tempo Post i Halmstad. Och sen fick jag Casio VL1 från då eller högerhandens keyboard som spelar med tonspolfoni då. Och Yamaha då med 4 tonspolfoni då. Så att det här keyboardet är ju mer avancerat då, på något vis då, när det är kompdelen då liksom. Och sen då stora delar av ljudet då
förutom att programmeringsgrejen då i Casio VL-ton 1 och det var väldigt kul där faktiskt, man kunde hitta på ganska mycket saker då. Så att märker man då hitta på, det finns enormt mycket olika saker då, man kan köra trumpeterna ser vi då där, ska vi se. Man kan då koppla ihop det med den där onda som är. Och så ska man kunna köra den här, nu kör jag på lower här tror jag då på den där, nej det var inte att jag kan köra lower där så kör jag strings i lower så. Byta kompass, vi tar ett rumba kompass vi sådan, så kan man köra lite rumba på det viset. Det finns mycket roligt. Det är ju då kan man köra bossa nova så kan man ju ställa om transponera om man vill det om man tycker det är kul sådär. Och känna. Så kan man då byta instrument här borta då. Vi tar tromboner sen då. Och saxofon. Vi tar saxofonen till då. Ingen saxofon. Och det är Steiner på trumpetet tror jag till och med. Vi kör. Man kör trumpeten igen och utan rymdklacksvärde då, eller så Steiner då. Ni hör lite med rymdklangen här nu när jag kör där så det blir lite eko sådär då, så kan jag köra soloviolin här så då. Jag försökte köra lite av vintern och Vivaldi då. Det kan ni höra på min YouTube där då, Magnus Wikqvist 6888 då, under då Yamaha C605 och Elektron skriver då Vivaldi Largo vintern där då och 8 så att det räcker nog att skriva Vivaldi Largo eller sånt där vad vet jag vintern så Magnus Wikqvist 6888 så borde den komma fram då så att ja men som sagt var det finns mycket där piccolo flöjt då. Nu har tiden gått ut för kväll och nu kan inte spela något mer nu. Men jag hoppas att den här demonstrationen har varit väldigt kul och rolig för att ni får höra ett retro-keyboard ikväll med då Yamaha PSR 60 keyboard då. Så att det är väldigt speciellt det här keyboardet, det är väldigt roligt.